Då har vi Janne som sorterar bort alla hjärter ur en kortlek och lägger dem i en separat hög. Hur stor är chansen att han får kungen om han drar tre kort ur högen med hjärter utan att lägga tillbaka korten? Okej. Okay. Så då tittar vi så här. Hur många kort är det han lägger bort? Så kort att välja bland. Och då är det ju alla hjärter och i en kortlek så har vi 13 stycken hjärter. Så han kan välja bland 13 kort och en, ett kort är kungen. Så att få då sannolikheten att få kungen då. Det är detsamma som 1 minus sannolikheten att inte kung. Att inte få kungen. Och Sannolikheten då, den kommer ju att ändras hela tiden. Eftersom han inte lägger tillbaks korten. här. Så ett minus. Och första kortet så har han ju eh, 12 stycken kort som inte är en kung. Så första kortet kan han välja på 12 stycken sätt. Bland de här 13 korten, han får ju inte välja kungen. Nästa kort, om man inte ska ta kungen, då finns det 11 stycken kort kvar. Han har ju tagit ett av totalt 12 stycken kort. Kungen får han inte välja. Och tredje, då finns det 10 kort kvar av 11. Så här har vi sannolikheten då att inte ta kungen som är då komplementhändelsen till att få kungen. Så 1 minus det här är sannolikheten att få kungen. Så 1 minus 12 genom 13 gånger 11 genom 12 gånger 10 genom 11. Sådär. Och det där blir då ungefär 0,23. Det vill säga 23 procents sannolikhet eller 23 procents chans så svar Janne har 23 procents chans att dra kungen